Bjørn, I har lige indgået en aftale med Næstved IF. Hvad har du at sige om den aftale? En fodboldklub, så som jeg tænker, må altid have liksom två syner på vad man är någonstans. Dels det kortsiktiga som handlar om kampen imorgon eller till weekend och dagens träning och så. Men sen må man också ha en idé om hur man ska utveckla klubben över lång tid. Och det här skulle jag säga är mer i den riktningen. Att vi vill ha en klubb som finner sig på en nivå som kan matcha våra nivåer rent sportsligt. Men som vi också kan arbeta samman med. Och det kräver mod. Skulle jag säga att man har modet att också vara generös för att få någonting tillbaka. Så det är det handlar om i de stora dragen. Sen kan man alltid kika liksom på exakt vad det handlar om, att det kan vara spelarutövning, det kan vara barnfotboll, det kan vara sponsorat. Samtal. Det kan vara en mängd olika ting, men jag syns att om man har en idé om att man ska utveckla klubbarna, vilket jag syns att de samtalen som vi har haft är liksom grunden här. Så att det handlar om utveckling. Vi har allerede sett här den här sommar att Jonathan Gimdie är rådd här nede också för att kunna få något mer speltid. Hvordan gavner det klubben att man kan sende sin talenter här nede också? Men det är väl det som kanske är det sväraste skrittet inom fotbollen, att gå från juniorfotboll till seniorfotboll. Nu kanske Nestved spelar på kanske lite för hög nivå egentligen för att klara av att ta det steget fullt ut direkt. Men vissa spelare kommer att klara det, vissa andra. Så det är såklart att det är en kämpefördel för oss. Och förhoppningsvis också för dem, att vi kan tillbjuda spelare som är välscoutade och de vet vad de får när de kommer. Det är ju det som är planen över tid.